Om du blir förkyld, får du snuva eller kanske feber. Blir du magsjuk kräks du. Om du får vattkoppor får du kliande röda prickar. Allt detta är symptom. Och symptom på psykisk ohälsa ser olika ut för olika personer. Det kan vara allt ifrån att du ser eller hör någonting som ingen annan gör. Att du är trött, nedstämd, har sömnsvårigheter. Orsaker till psykisk ohälsa kan vara vad som helst. Det kan komma av utanförskap, missbruk hos någon förälder, att du inte längre får gå på fotbollsträningarna, ensamhet, stress i skolan eller att det är jobbigt hemma. Exempelvis om du bevittnar våld i ditt hem. Hur påverkas en av att se, höra eller känna till våld i hemmet som barn? Det vanliga är att man påverkas egentligen inom alla områden i livet. Hur man funkar hemma med de man bor med. Hur man funkar med kompisar, jämnåriga. Hur man funkar i skola eller jobb. Hur man mår känslomässigt och också hur man mår i kroppen. Så att utsättas för våld i olika former påverkar väldigt brett på många olika sätt. Man kanske blir lätt upprörd, lätt arg, man kanske blir nedstämd, deprimerad. Det kan också hända att man får problem med hälsan, alltså den fysiska hälsan, att man får ont i magen, ont i huvudet. Man kanske grubblar, tänker mycket på det man har varit med om och konsekvenserna av det. Så det kan vara en källa till väldigt mycket lidande och ohälsa, både känslomässigt och fysiskt. Många som lever med våld får ju också höra att det är på grund av dem som det händer. Att de har gjort något som retar upp eller som är fel eller dåligt på något sätt. Det kan göra att man tänker att jag kanske inte är värd någonting annat. Eller att det är något med mig som gör att det blir så här. Jag var ganska arg som barn. Jag var väldigt arg. Men det var för att jag hade varit med om så mycket. Jag kände väldigt mycket skam. Jag kände att allt är mitt fel. De bestraffar mig för att jag har gjort någonting som de anser är fel. Och egentligen ska det inte vara så. Men det förstod inte jag som barn. Som barn så är du väldigt beroende av de runt omkring dig. Du formas av din uppfostran. Nästintill i alla fall. Och då när du får vara med om och se någonting som du inte vet vad det är, då blir det väldigt okonkret. Och när någonting är okonkret, då förstår man inte. Och förstår man inte, då blir man vilsen. Och jag var extremt vilsen. Jag trodde alltid att jag hade gjort någonting fel. Jag minns även idag kan jag säga förlåt för saker som jag vet. Alltså jag behöver inte säga förlåt för det här. Men jag säger förlåt av ren reflex för att man sa förlåt så mycket som barn. Så det är hur jag påverkas. Man blir väldigt osäker och det tar tid att bygga upp sin säkerhet igen. Det tar tid att få tillbaka självkänsla. För har du ingen självkänsla, då har du svårt att också identifiera dig som vem du är. Om man har varit med om många tillfällen av våld under lång tid under uppväxten så vet vi att det är en situation som kan påverka väldigt djupt. Och då kan problemen bli så pass allvarliga så att de hänger med även om man blir skyddad. Även om man kommer till en bättre miljö så kan problemen liksom leva kvar och påverka en också som vuxen. Men det är inte alltid så. Det beror väldigt mycket på vad som har hänt, vem man är, vad man har för stöd runt sig och vad som sker om det kommer fram vad som har hänt. Att se, höra eller känna till våld är troligen mer skadligt för små barn än att själva bli utsatta för fysiskt våld. Det är viktigt att veta att alla inte utvecklar trauman eller skadas på samma sätt av våldsutsatthet. Men statistiskt sett så är vissa samhällsgrupper mer utsatta för våld än andra. Samma grupper utvecklar också i högre utsträckning trauma, kanske för att den är utsatt på flera plan i livet. Att vara barn, att ha en normbrytande funktionsvariation, att vara hbtq-person, att vara kroniskt sjuk, att ha en beroendeställning till förövaren, så som ett barn förhåller sig till en förälder, att utsättas ofta och under lång tid, att leva i ekonomisk utsatthet, att ha utsatts för våld tidigare i livet och att det förekommer annat våld inom familjen. Detta blir alltså riskfaktorer.
Forskning visar att 6 eller fler typer av extrem utsatthet under barndomen leder till för tidig död. Våldet har nämligen konsekvenser inom alla livsområden under hela livet. Att ha bevittnat våld i hemmet som barn kan alltså leda till framtida problem. Orsaken är att vår hjärna påverkas. Och hur hjärnan påverkas gick vi igenom i förra avsnittet av den här vloggen. Men den här påverkan på hjärnan leder till sociala, kognitiva och känslomässiga svårigheter. Exempelvis så blir det svårare med sociala relationer, att kontrollera sitt beteende och att ta hand om sina känslor. I sin tur kan det här leda till så kallade riskbeteenden. Att du utsätter dig för risker som leder till att du skadar dig, exempelvis ditt huvud, eller att du bryter någon kroppsdel eller får en brännskada. Men det innefattar också riskbeteenden såsom att uppsöka farliga sexuella situationer. Det här i sin tur kan leda till sjukdom och sociala problem, såsom oönskade graviditeter, problem under en graviditet, fosterdöd, depression, ångest, självmord, PTSD, HIV och andra könssjukdomar. Att det blir svårare att genomföra en utbildning, svårare att få och behålla ett jobb och lägre inkomst. Men också risken för att utveckla cancer eller diabetes ökar. Sjukdomar och sociala problem ökar sedan i sin tur risken för tidig död. Utifrån trygghet så drar all annan utveckling igång. Känner man sig trygg, då kan man ha energi över att vara nyfiken och börja utforska sin omvärld och utforska de som finns runt omkring en. Och då börjar man lära sig saker och då drar utvecklingen igång inom alla områden. Så att vara skyddad, att vara trygg, det är liksom grunden för att man ska utvecklas bra på alla sätt och vis. Och det är föräldrars uppgift att se till att barn har det så.